Försöka se det på min skärm också. Så. Så. Jag kan ju nämna, om jag zoomar ut en aning, att egentligen så har jag ju försökt hålla mig till ett kapitel i boken för en läsvecka, och det är kapitel 7 som är linjär algebra huvudsakligen. Och nu är vi på vecka 8 och det brukar vara Laplace-transformer vecka 8. Men jag har lärt mig under åren att eftersom Laplace-transformer alltid kommer på tentan så vill gärna alla studenter veta om Laplace-transformer lite tidigare, och därför har jag liksom bytt plats, kan vi säga, på dagens föreläsning och torsdagens föreläsning. Det passar också in i den meningen att Laplace-transformer är också exempel på linjär algebra, det är linjära transformationer, och det är därför som den här Laplace-föreläsningen låg i torsdags istället för här. Så att det här är lite grann av en återkomst till det jag pratade om i tisdag, på tisdag förra veckan. Och då pratade vi om att man kan representera vektorer och matriser med hjälp av funktioner i Haskell. Och det kanske inte är det viktigaste här att det är funktioner, utan det blir bara ett pragmatiskt sätt att göra det på ett enkelt beskrivet sätt i Haskell. Utan det viktiga här är väl kanske att försöka göra det vi kallar för type-driven development, att försöka implementera saker där det finns inte så mycket val. Typsystemet hjälper oss och begränsar oss från att göra fel. Så jag försöker illustrera det även här idag. Det som står längst upp här är att ganska många, alltså jag kommer att fokusera på ändligt dimensionella vektorrum, och därför så har jag definierat en typklass för som jag kallar för finite A. I föreläsningen, eller i boken, så har jag återanvänt tre stycken Haskell-typklasser för det här. Men för att få enklaste möjliga kod här så har jag bara skrivit en egen liten klass som heter finite. Och den har en enda metod. Den heter finite domain, och den är listan av alla värden i den typen. Så att om jag nu försöker här se vad finite domain. Om jag skulle. Hallå, nu vet jag inte riktigt vad. Ja, finite domain har den typen, och om jag vill att den ska ha typen lista av G så kommer den att säga att det är G0, G1 upp till G6. Och det är för att jag själv här har definierat att finite domain för just typen G betyder just de här 7 värdena. Så här är då int inbäddat i en new type för att kunna ändra på eller för att kunna välja vilken gränsning jag vill ha. Så jag lika gärna kunnat skriva 17 eller 53 här. Det hade ju fungerat, koden. Men det blir lite svårt att överblicka 17-dimensionella. Orsaken att jag valt 6 är just att exemplen jag hade nu på föreläsningen tidigare var ju just nod 0 till nod 6. Så att de överföringsmatriserna vi har sett där kan man också koda upp här. Om jag inte hade haft en new type, om jag försöker kolla vad finite domain av lista av int är, ja, då säger den först och främst att vi inte har någon instans. Och om man skulle ge en generisk instans så skulle den antagligen vara från min bound, vilket är ett väldigt stort negativt tal, till max bound, vilket är ett väldigt stort positivt tal. Det är väl 2 upp till 63 kanske. Ja, det verkar vara ungefär det. Så att det var någon som hade problem med det på en övning. De hade implementerat några av de här exemplen utan den här new type. Och då blir det, om man använder min bound till max bound, så får man vektorer med miljarders miljarder index. Och det är lite opraktiskt att jobba med de matriserna. Så att det är bättre att välja en liten typ. De här minbound och maxbound som jag gav här, de är också en annan typklass. De finns också för bool. Så false är det minsta booleska värdet och maxbound. Maxbound true är det största värdet. I alla fall, här har jag bara gjort en instans för enkelhets skull till att börja med. Så om vi nu definierar vektorer och matriser som funktioner, det vill säga de här två typsignaturerna. Vektor överskalärer S med kolumnindex C är en funktion från C till S, och en matris är en funktion från raden till en vektor som i sin tur
om jag nu tar bort några mellanslag så det får plats, är en funktion från kolumn index TS. Så jag alltså givet att jag vet vilken rad jag är på, vilken kolumn jag är på, så får jag ut ett värde för den punkten. Alltså jag representerar matriser som den funktion som gör indexeringen. Så att till exempel funktionen ij till i kvadrat plus j. Ja, nu står det lite allmänt här, men om jag hävdar att det är en matris av real, ja, det kanske blir int eller något sånt. Ja, problemet är att det är sant att den har den här typen, men det är lite svårt att skriva ut den eftersom jag inte gjort en instans för real. Om jag gör så här så kan jag faktiskt göra det. Det här exemplet hade jag inte förkonstruerat, men ja, just det, då blir det real GG. Okej. I kvadrat och j är båda två heltal och inte, så jag måste skriva from integer. Och nu är det till och med from integral då. Och då har jag ingen instans för det. Ja, det här blir onödigt komplicerat. Vi tar ett ännu mer trivialt exempel istället. Funktionen som bara hela tiden ger 2. Det är alltså det jag ville visa, att jag har gjort en liten show-instans längst ner som skriver ut matriser som bara är ett rutnät av värden. Så det här är den konstanta matrisen som alltid är 2. Jag kan ju i och för sig skriva här if i lika med j, then 2 else 1. Så får jag en matris som är kanske lite roligare. Det var just att använda de här numeriska operationerna som inte funkade, för jag hade råkat använda int här inne och inte istället för integer. Okej, men det här är i alla fall bara så ni vet att för att ge en konkret bild av vad en sån här matris är, så är det ju förstås en kvadratisk eller rektangulär uppsättning med siffror. Jag kan också skapa sådana här vektorer om jag har ett antal värden i rad, som till exempel 1, 7, 3, 8, 0, 0, 0, så kan jag skapa en vektor v1. Vektorn, om jag indexerar den på g0, så får jag värdet 1, g1 är 7 och så vidare. Och då första exemplet på implementation här är hur jag ska implementera en skalärprodukt, the dot product. Så om jag har en vektor v och en vektor w, båda två är av typen indexerade med samma indexmängd g och har samma skalärer s. Jag brukar faktiskt oftast kalla den a, så jag ska byta plats på det till a här. Så två vektorer och jag ska ge en skalär ut. Så är det frågan, hur ska jag implementera den? Så det är tänkt att vara en produktsumma. Det finns en sån funktion i Excel också. Alltså jag ska summera alla produkter, alla punktvisa produkter. Så att till att börja med så är det rimligt att säga att det är en summa av någonting. Summa förväntas i en lista in. Så att om jag nu säger att jag vill ha en lista, så kanske jag kan skapa en lista genom att göra map någonting. Prod kan jag kalla den, på min just finite domain. Om jag skriver detta så måste jag ju fortfarande implementera prod, men jag kan i alla fall till att börja med se om den tycker att mönstret är okej. Okej, inte riktigt. Den klagar på någonting här. Could not deduce finite. Ja, det är lite för polymorf den här. Jag får göra lite mer hjälp. Så prod här. Prod ska ta ett värde av typen finite, av typen A, som är alltså något av värdena som finns i indexmängden. Jag kan kalla den kanske för i som är index. I av typen A. Och sen ska jag returnera produkten av den it-komponenten i v och den it-komponenten i w. Det vill säga v applicerat på i gånger w applicerat på i. Och nu gillade den det.
den tyckte det var alldeles för mycket osäkerheter i sin värld när prod inte hade någon definition. Så det jag gör här är alltså att jag för alla värden i domänen G0 till G6 tar detta G0, GT6 och vidare, applicerar V på den ena och nej, V och W på samma index och multiplicerar dem. Och sen summerar jag upp resultaten. Så vi kan nu testa till exempel vad dot av V1 och V1 är. 123, ja, vad är då 1 i kvadrat plus 7 i kvadrat plus 3 i kvadrat plus 8 i kvadrat. Det är också 123, så det verkar ju lovande. Så att vi kan i alla fall göra, jag testade att det fungerar att göra skalärprodukt med V1. Vi kan också göra skalärprodukt mellan, jag tror vi har E någonstans liggande, vi ska se. E, nej, okej, okay, is. Just det. Så vi har den här matrisen is, om vi nu ger den typen matris real GG, så är det alltså diagonalmatrisen. Den finns också med i boken, det är uppsättningen basvektorer. Så E0 är den här första kolumnen, 1, 0, 0, 0, E1 är nästa kolumn och så vidare. Så den här är full med vektorer, så jag kan använda is av G0 till exempel för att få en vektor, och så kan jag prova att göra skalärprodukten mellan den vektorn och V1. Är det någon som har ett förslag på vad det här borde bli innan jag beräknar det? Ja, och varför 1? Jo, för att det är det första värdet här som multipliceras med 1 och alla de andra värdena multipliceras med 0 innan man summerar. Så det blir 1, och då snabb fråga, vad händer om jag plockar ut, om jag säger med G2 här, nu alltså inte G1 utan G2, det vill säga position 0, 1, 2. Vad ska jag få då? Jag försöker illustrera här att om man multiplicerar skalärprodukt med en basvektor, så är det som att projicera ut just den koordinaten ur systemet. Så att is G2 är den som plockar ut koordinat med index G2. Då. Så i det här fallet så får vi den där trean som fanns där. Så jag kan plocka ut de enskilda värdena ur vektorn genom att skalär multiplicera den med de olika basvektorerna. Okej, okay. Då har vi definitionen av is. Och vi har faktiskt ett par minuter kvar, då kanske vi till och med hinner matrismultiplikationen. Så jag gjorde ju en härledning av multiplikation för matriser förut. Och nu tänkte jag kolla på multiplikationen av matris med vektor. Om vi ser på typen här, matrisen har skalärtyp S, kolumnindex C och radindex R. Och sen får den en vektor med indextyp som motsvarar kolumnindex här och samma skalärer. Och jag vill ha ut en vektor som ska ha samma skalärer men ska motsvara radindex. Så jag vill alltså multiplicera matrisen med en vektor av lämplig storlek för att få ut en annan vektor. Och första frågan som vi kan, jag kanske inte ska ta bort den där, är ju vilken typ har vi? Ja, eftersom vi har en funktionstyp, att vi har två argument och sen ska returnera någonting, så är det rimligt att vi ger två argument även här. Och eftersom det första är en matris kallar jag den för M och det andra är en vektor så kallar jag den för V. Och då kan man ju fråga sig, vad har vi för typer? Och det är ju, kan vi läsa av här att vi har M av typ detta och vi har V av typ detta. Och så har vi någon slags högerled som vi vill
att det ska ha den här typen. Så det är den typinformation vi har. Och sen, nu är det alldeles strax paus, så vi kommer inte att implementera hela nu, men vi kan i alla fall börja tänka, vad betyder detta? Alltså, vad är det här? För att i vardera steget så har vi faktiskt definitioner av typerna. Vi vet att det här är en funktion. Alltså typen här är det. Det är inte m som är lika med det här, utan typen mat scr är lika med en funktion från r. Och vektorn dessutom är en funktion från c. Alltså, jag kan till och med skriva den under här. Orsaken jag skriver den under där är ju att vektor sc som vi skriver här, det är samma som returnera som vi ger matrisen ett argument. Alltså det som händer, matrisen här är en funktion av två argument och ger vi den ett radnummer så får vi ut en rad. Raden är indexerad av kolumnvektorn så att vi får någonting som matchar. Vi har alltså, vi kan säga så här, om vi skulle ha ett i av typ r, då skulle vi kunna skapa ett m av i av typ veck sc. Alltså vi kan, givet ett i av typ r, kan vi skapa ett m av i av typ vektor sc. Och det kommer vi använda efter paus när vi fortsätter.